Jag tycker faktiskt det ser för jävligt ut. Ja, det är ansvarslöst. Har man hund så ska man kunna ta hand om efter hunden faktiskt på ett bättre sätt. Umeborna skulle behöva bli bättre på att ta upp hundskiten när tekniska nämnden skulle spara. Gick väl sådär. Men sen efter hundupproret så lovade man att ställa ut hundlatrinerna igen. Det tog en vecka att ta bort dem. Frågan är hur lång tid det ska behöva ta att ställa tillbaka dem på sina platser igen. Det är ju svårare att ställa ut hälften än att ta bort alla. Vårt uppdrag är ju att göra det så bra som möjligt och då gäller det att välja vilka 50% vi ska ställa ut igen. Ja, det skulle visa sig bli en svår nöt att knäcka. Vilka hundlatriner som ska få smycka våra promenadstråk och vart längs Umeås promenadgator. Men nu har man bestämt sig och i slutet av veckan kommer 122 av de tidigare 230 hundlatrinerna efter en härlig grovrengöring åter att få se dagens ljus. Och vi har ju valt att gå då på ja, men vilka har varit mest välanvända. Och det blir ju de stora stråken, de stora promenadstråken där det är mycket folk som rör sig. Vad kostnaden för att ställa in och ställa ut hundlatrinerna är vet man inte i nuläget. Men klart är det i alla fall att besparingen på 800 000 som tekniska nämnden skulle göra genom att ta bort latrinerna hittills inte blivit så stor som man hoppats. Och dessutom har ju en kostnad för sanering av marken där latrinerna stod tillkommit. Ibland har det ju blivit en hund eller en hög med påsar och till slut så är det ju bara kommunen kvar som kan ta bort det. Det är ingen annan som kommer att göra det. Så att